Agenda 2030 och 17 globala mål. Hej och välkomna! Idag är det fredag. Jag tänkte vi skulle prata lite om Agenda 2030. Jag ringde ju till den här Agenda 2030-samordnaden på Miljödepartementet i förrgår. Gabriel Wikström, som inte ville prata med mig. Och sen ringde jag till riksdagen också, och det var ju väldigt svårt att prata med dem där också. Och vad kan det bero på? Att de inte vill prata om Agenda 2030 och de globala målen, som är 17 stycken. Vad kan det bero på? Jag tror att vi kommer förstå det efter att vi har lyssnat på vilka de 17 globala målen är. Nummer 1. Ingen fattigdom. Skriver under på det, att vi inte ska ha någon fattigdom. Vad menas med att vi inte ska ha någon fattigdom? Och vad är fattigdom? Nu visar det sig att om man tittar lite närmare på Agenda 2030 och 17 målen, så har de omformulerat det. De skriver så här: de globala målen är den mest ambitiösa agendan för hållbar utveckling som världens länder någonsin antagit, och finns till för att uppnå 4 fantastiska saker till år 2030. Men det är 17 mål, men de ska uppnå 4. Och här är de 4 målen då. Att avskaffa extrem fattigdom. Extrem fattigdom, men mål nummer 1 var ju ingen fattigdom. Att avskaffa extrem fattigdom. Att minska ojämlikheter och orättvisor i världen. Skriver du under på det? Ja, jag skriver under på det. Att främja fred och rättvisa i den 3. Skriver under på att främja fred och rättvisa? Ja, jag skriver under på det. Att lösa klimatkrisen. Skriver under på det? Hur ska man skriva under på någonting som är påhittat? Genom globala målen för hållbar utveckling kan det här bli verklighet. Och det låter ju helt fantastiskt. Men som ni förstår så är det en varg i fårakläder. Och den här vargen då, den är skyddad av de här 17 målen, som gör det helt omöjligt att diskutera. Hur ska man diskutera 17 saker samtidigt? Och om man opponerar sig mot något av målen som vi snart ska höra, så riskerar man att bli anklagad för att vara högerextrem eller människofientlig eller rasist. Så att det är väldigt få människor orkar ta debatt om det. Mål nummer 1. Ingen fattigdom. Och vad fan innebär det? Ingen fattigdom. Det kan ju vem som helst säga. Jag vill inte ha någon fattigdom. 2. Ingen hunger. Ingen ska bli hungrig. Eller är det att ingen ska svälta? Nummer 3. God hälsa och välbefinnande. God hälsa. Inte bra hälsa, utan god hälsa. Vad är god? Är hälsan vänligt sinnad? Gott välbefinnande, vad betyder det? God hälsa och gott välbefinnande. Ja, jag räcker upp handen, jag är med. Mål nummer 4. God utbildning. Och där tror jag att god betyder alltså en politisk agenda i utbildningen. Att man ska utbilda människor att tänka rätt och vara goda enligt den här agendan.
Mål nummer 5. Jämställdhet. Det handlar väl om alla likas värden då. Jämställdhet. Är jag lika mycket värd som Magdalena Andersson? Är jag lika mycket värd som Joe Biden och Putin? Är jag mer värd än Putin? Mål nummer 6. Rent vatten och sanitet för alla. Alla i hela världen ska ha rent vatten och sanitet. Mål nummer 7. Hållbar energi för alla. Är det energisystem vi ser nu i Sverige och Europa? Hållbar energi för alla. Hållbar. Är det energi som inte går sönder? Eller är det att den är hållbar för att den inte förstör klimatet? Mål nummer 8. Anständiga arbetsvillkor och ekonomisk tillväxt. Anständiga. Ja, det beror väl på vem man frågar. Vad som är ett anständigt arbetsvillkor. Jag kan tänka mig att arbetsgivaren och löntagaren ser olika på den frågan. Och så har vi det här med arbetsgivaravgift. Det är alltså arbetsgivaren som tar en avgift av löntagaren. Borde det inte heta löntagaravgift då? Mål nummer 9. Nej vänta, vi tar 8 här igen. Anständiga arbetsvillkor och ekonomisk tillväxt. Det krävs en ekonomisk tillväxt för att bekämpa klimatkrisen då. Eller hur tänker de? Mål nummer 9. Hållbar industri, innovationer och infrastruktur. Är att den inte ska gå sönder, industrin och infrastrukturen och innovationerna. Hållbara idéer. Alltså, så att industrin ska öka i ekonomisk tillväxt, men samtidigt så ska den påverka jordens resurser mindre. Agendas mål nummer 10. Minskad ojämlikhet. Vi ska minska... Vi ska inte utplåna ojämlikheten, utan vi ska minska den. Och hur går det ihop då med mål nummer 5? Jämställdhet. Är det ökad jämställdhet då de menar? Och 10 då, minskad ojämlikhet. Ja, det måste ju vara ökad jämlikhet. Jämställdhet de menar. Vad är skillnaden mellan jämställdhet och jämlikhet? Vad är skillnaden mellan jämställdhet och jämlikhet? Skriv gärna det i kommentaren. Att alla är lika inför lagen. Stämmer det i västvärlden eller i hela världen? Det är bra om de menar det, att alla ska vara lika inför lagen. Mål nummer 11. Hållbara städer och samhällen. Städerna och samhällena ska inte gå sönder då, eller är det att de ska... Ja, jag förstår inte riktigt. Mål nummer 12. Hållbar konsumtion och produktion. Okej. Hållbar konsumtion. Ska vi konsumera mindre men den ekonomiska tillväxten ska öka? Och en hållbar produktion. Produktionen ska öka, men användandet av naturens resurser ska minska. Mål nummer 13. Bekämpa klimatförändringarna. Och det byggs ju då, de här klimatförändringarna, det byggs på data från IPCC där det inte finns några röster som får opponera sig mot den här agendan. Mål nummer 14. Hav och marina resurser.
Det står inte vad man ska göra. Det står bara hav och marina resurser. Och jag kan tänka mig då att havet ska bli renare. Men hur ska man göra det om man ska öka vattenkraft till exempel och bygga fler vindkraftverk ute till havs? Marina resurser, det måste väl handla om fiske då. Nu får vi besök här, men vi fortsätter och ser. Annars fortsätter vi om en liten stund. Ekosystem och biologisk mångfald. Mål nummer 16. Fredliga och inkluderande samhällen. Ja, det låter väl jättebra. Vem vill inte ha ett fredligt samhälle? Och vem vill inte ha ett inkluderande samhälle? Det betyder ju att alla får vara med. Men det är inte alla som får vara med, utan det är bara de som skriver under på den här Agenda 2030. Mål nummer 17. Genomförande av globalt partnerskap. Ett genomförande av globalt partnerskap. Det är liksom det som är grundtanken med Agenda 2030. Det är att centralisera makten. Bort från kommuner och stater. Utan ha ett styre för hela jorden. Ungefär som i Star Wars, det här intergalaktiska rådet som sitter och bestämmer. Eller ungefär som EU. där de går runt i insvepta Ukraina-flaggor och översättarna gråter när de översätter Zelenskys tal. Är det så världen ska styras? Ja, tydligen. Men då när jag har läst upp de här 17 målen, då förstår ni kanske varför ingen vill svara på mina frågor. För det är bara blaha blaha. Det är bara en förevändning för att flytta makten globalt och att färre människor ska äga mer. 1% äger 99% av världens tillgångar, om den siffran stämmer. Men det ska alltså då centraliseras ännu mer. Så att de här 1% ska äga allt, 99,9%. Och det har Sverige och de flesta länder i Europa jag tror att alla länder som är med i EU har skrivit under på den här agendan. Och vad kan få dem att göra det? Och hur kan de få det kompatibelt med respektive länders grundlagar? Vi har ju en riksdag som ska vara folkets röst i Sverige. Existerar inte den längre? Varför har vi inte fått någon information om det här? Vad det är för någonting Agenda 2030? Har vi haft någon omröstning där alla människor i Sverige säger att det absolut viktigaste är att vi utvecklar telekomindustrin så att vi kan vara uppkopplade hela tiden och jobba hemifrån? Men de kan ju hålla på med sin skit. Vi kan ju göra bra saker i alla fall. Vi behöver inte rätta sig i de här leden. Och till det så har jag faktiskt ett investeringstips till alla tittare idag. Jag kom på det på promenaden hit. Jag tycker att alla ska försöka investera i saker som gör att du blir mer fri. Alltså, du får ju definiera din egen frihet, men jag tänker att det är en ganska bra
ganska bra ledord eller ledordspråk. Vad ska vi ta för exempel? Vi kan ta investera i en yxa så att du kan få fri energi. Det finns träd överallt. Investera i en segelbåt som du kan bo i. Investera i mark där du kan gräva en brunn och få eget vatten. Så blir du mer oberoende av de här galningarna. Ja, det var väl ungefär det jag hade att säga om Agenda 2030. Jag tror inte att jag orkar ringa Gabriel och prata om det här för det är så meningslöst. Jag kan rekommendera Jakob Nordangårds bok En klimatsmart historia. Där får ni reda på hur FN skapades och hur klimatkrisen skapades. En reflektion över det här med den här gasledningen. Alltså, det är så galet det här med det vi ser händer i Europa nu och världspolitiken. Så det går knappt att kommentera det. Det är helt... Det går inte att veta någonting. Det går inte ens att veta om den där ledningen är sprängd eller inte. Man måste ju nästan dyka ner dit för att vara säker på att det har hänt. Jag tänkte på en sak. Carl Bildt dyker upp nu. Och han säger att det bara är en stat som kan göra sånt här. Och jag tänker att han kanske har rätt där. Han kanske till och med vet vem det är som har gjort det. Men när han säger ordet stat, då tänker jag på djupa stater. Kan det vara en djup stat? Kan det vara en djup stat som har dykt ner? Djupt ner i Östersjön. Och saboterat ledningen. Den är ganska stor också. Den är 1,20 i omkrets. Det kanske går att dyka i gasledningen. Alltså att det finns väl massa stationer överallt med slussar för reparationer. Så man skulle väl säkert kunna skicka in attackdykare i ledningen. Men det hörs väl det också, kan jag tänka mig. Ryssland säger ju att det inte går att ta sig till ledningen på de där platserna utan att Danmark eller Sverige upptäcker det. Kan det vara inbyggda sprängladdningar? Om den nu har sprängts, det vet vi inte. Eller jag vet inte det. Jag tror att de där sektionerna tillverkades på Gotland i Slite och skeppades ut. Vem vet? Och hela NATO är där med USS Kearsarge och övar liknande saker. En ubåt spanades utanför Malmö. Vi kanske kan titta på det klippet. Jag tror att det var på dagen innan. Den ser svensk ut men jag har ingen koll på om den är svensk. En ubåt är väl till för att inte synas in från stadskärnan. Varför åker man med en ubåt i ytläge utanför Malmö? Den enda anledningen till det kan ju vara att någon ska filma det. Och samtidigt så går Magdalena Andersson ut och säger att vi ska vara vaksamma varifrån vi får information och att vi inte ska sprida information om militären. Som tur är så vet jag vem som har filmat den här filmen. Men på det hela taget så känns det ju extremt planlagt. Hela grejen med Hultqvist och Andersson och Lindes presskonferens klockan 9.03 eller någonting för att alla ska se det på Aktuellt. Och de säger ju faktiskt ingenting på den där presskonferensen.
Det enda de säger är att en övergångsregering har makt i sådana här situationer. Och sen så säger de samtidigt att det inte är en attack mot Sverige. Och sen så var det bra att Linde har ringt till Stoltenberg så att han vet om att det här har skett i alla fall. Och samtidigt så sitter svensken, eller så det där, man får inte säga svensken för då kan hela videon bli borttagen. Vi säger, samtidigt så sitter medborgare i Europa runt och stirrar på eluttaget och så här: tänk om det slutar att komma el, tänk om det slutar komma el, tänk om det slutar komma el. Men det kommer inte sluta att komma el ur uttaget. För det första måste ju socialtjänsten göra en utredning för att någon ska bli bortkopplad från nätet. Men om det i alla fall skulle vara så att det blir strömavbrott, frekventa och längre, och att det äventyrar samhällsfunktioner, då kan vi säga att då har staten förlorat sin makt. Då kan inte de påverka medborgarna via media, via mainstream media. Och förtroendet kommer gå i backen och folk kommer börja skapa sin egen energi. Ja, nu är klockan 24. Jag ska väl gå hem och klippa den här videon och lägga ut den så fort som möjligt. Och sen så ska jag titta på Carl Norbergs och de frias fredagsmys. Om ni har missat det så tycker jag att ni ska kolla upp det. Det är en väldigt bra nyhetssammanfattning. Jag kan bifoga en länk här i beskrivningen av videon. Tack för att ni tittade. Ha en jättetrevlig helg och en fin fredagskväll. Gör inget dumt. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 30 95 07 eller paypal.me/Martin Stensson.